jag vill bara önska alla en riktigt glad sommar. Har du inte lyssnat på mitt sommarprat? Då kan du göra det. Ja, jag vet ju att du, Anders Borg, att du ska sommarprata snart. Och då önskar jag att du inte pratar massa dynga. Nej. Och jag hoppas också att du ringer mig om du vill ha lite tips på vad du ska prata om. Mm, det hoppas jag att du gör. Ta nu hand om er, alla där ute. Och jag kan säga så här. Jag har fucking gått vidare.